välkommen till Bonus High på tisdag! Wow. Jag är Jannika. Och jag är Agnes. Och idag ska vi testa mensskydd, tamponger, troskydd och allt som man behöver när man har mens. Och så har vi gjort egengjord mens. Och det har vi gjort av ketchup och jordgubbsaft. Och vi bestämde att vår mens ska vara röd för att har ni sett alla de här reklamerna på tv? De har blå mens, så vi måste ju vara lite realistiska här. Ja. Tänk alla tonårstjejer som har sett reklamerna och blir panikslagda när deras mens inte är blå. Om ni vill veta mer om mens så ska ni se vår förra video som vi gjorde med Tessie. Kika in den! Först så har vi två stycken tamponger från två olika märken. Yeah. Nu ska vi lämna. Sätter vi de här på sidan lite här. De ser ju helt... Okay. Så har vi fyra olika troskydd och bindor. Och bindor. Börja med de minsta. Jag vill testa. Okay. Ska vi se hur mycket de suger upp? Yeah. Och om de kan suga upp en hel medicinkopp och om de känns torra och sånt. Och nu ser jag redan att jag vet inte hur de ska se ut, men de här var väldigt tunna. Men materialet var annars ganska skönt, visst. Ja. Det finns då klister där på baksidan. Som man limmar i trosan. Ja. Så vi limmar de här på bordet bara. Okay. Så här, okej. Okay. Så de här ska man då använda till om man har mycket flytningar. Mm. För att de kan inte ta upp så mycket tror jag. Nej. Jag brukar också använda dem i slutet av min mens. Då jag inte får så mycket mens, men då det fortfarande kommer lite. Ja. Alltså Agnes, jag känner att det här inte går alls bra. Nej. Någonting ser mig. Ah, det rinner ju på bordet! Ojsan! Åh nej. Du vet att vi har vaxduk. Ja. Okej, jag känner att... Den här kanske inte var den bästa. Eller så hällde vi alldeles för mycket. Inte brukar man väl mensa sådär mycket. No, men det klarar inte en hel kopp. Så här mycket. Den var typ så här. Vi torkar upp här lite. Jo, jag torkar. Precis som var andra världskriget här. Okej, vad kommer vi fram till nu med troskyddet? Troskyddet, jag tror vi hällde alldeles för mycket på det. Men... Det var väldigt tunt. Men troskydd ska ju vara tunna. Så, jag tror nog det är ganska bra. Vi fortsätter med vanlig. Här är en vanlig binda. Helt vanlig. Lite tjockare. Ja. Lim på baksidan. Så. Men den här suger ju åt mycket bättre. Ja, den här suger jättebra. I hela allt. Oj, se vad bra den sög. Alltså den sög inte för att den var dålig utan den sög i sig. Si, och inget lämnar här kvar. Dock är den är fortfarande lite våt. Men den har sugit in allt. Jep. Så den läcker åtminstone inte. Jep. Känn vad tung den är. Alltså, jag tror det inte alls den ska vara så här tung. Alltså, det känns som om den här suger upp ganska bra. Men det är nog ännu vått där på. Men det är det väl nog alltid. Nej, den ska nog suga upp. Jag tror att vi hade lite för mycket mens för att den här ska klara av det. Ja. Men det läcker åtminstone inte. Nej. Mm. Så ner med den i roskisen! Och nu ska vi testa en sån här vanlig binda också. Men skillnaden är att den har vingar. Okej. Okay. Och vad innebär vingar då? Vingar, det är liksom... Vi tar bort den här som vanligt. Så har den lim på baksidan. Skillnaden är att den har liksom saker här på sidorna också, ser ni? Ja. Då, man tejpar den här på trosan. Mm. Och sen tejpar man de här under trosan. Jaha. Så ifall man då blöder på sidorna så kommer det inte på sidorna av trosan. Utan det kommer då på vingarna. Jep. Vad smart. Den här vingen böjde sig lite. Okej, men det är okej. Det känns lite som att man är vampyr eller någonting. Oj, den här sög snabbt. Ja. Jep. Jaha, den här... Ser ut så här nu. Efter mensen. Ja, den ser väl inte allt för fin ut. Nej, alltså den känns... Men den känns bättre än förra. Det känns som den har tagit upp mera. För den där förra så lämnar lite sådana ketchup-smulor kvar. Men den känns ändå den har inte sugit upp lika mycket. Nej. Men jag tycker nog den var bra. Ja. Den känns bra. Sista bindan. Sista bindan ser ut så här. Eller förpackningen ser ut så här. Och det här är då en riktigt stor nattbinda. Jep.
Och det som är skillnaden mellan nattbindor och vanliga bindor är att de här är det meningen att du ska ha på natten. Och de är då lite större och lite tjockare och lite längre där bak. Så att när du rör dig på natten och när du ligger så det kanske inte fördelar sig på ett ställe utan det kanske far runt lite. Ja. Okej, så drar man av den här tejpen. Och sen så sover du också ganska länge så du kanske inte byter binda under natten. Ja, så tar vi bort tejpen. Så har vi vingar på den här också. Jep. Tycker du själv att vingar är bra? Jag tycker att vingar är jättebra. Okej. Om man har mycket mens så ska man absolut ha vingar för att det hjälper mycket. Ja. Okay. Och den här känns bra. Den är riktigt tjock. Ja. Oh, den suger jättebra, ser det ut som. Ska vi ta tampongerna under tiden? Det här är säkert äckligast. Okej, 1, 2, 3. Okej. Den här suger upp allt. Den här typ suger upp allt också. Om ni jämför med hur de ser ut innan. Här är en tampong hur den såg ut innan. Före och efter. Jep. Den där tampongen var bra. Och den här lämnar pyttelite kvar i botten. Men jag tycker den ser bra ut i alla fall. Också. Men ni ser hur mycket de expanderar av mensen. De suger upp allting. Ja, de blir dubbelt större minst. Ja, minst dubbelt större. Och de känns underliga. Ja. Så. Okej, nu har den här sug i sig. Ska vi prova en kopp till? Jo, vi häller lite till. Ska vi sätta halva först? Ja, vi kan se hur mycket den håller. Det här är som all mens skulle ha kommit på en natt. Nästan typ. Vi har nästan två koppar. Jag får inte upp den här ifrån. Men det som är bra med att den sitter hårt är att den hålls i trosan. Den har vi sönder. Fail! Den här har 2 koppar mens, vilket vi kan... Ska vi ge den en applåd? Ja. Okej, och... Hur känns den då? Blöt. Men grejen är den att vanlig mens, så den torkar ju och blir hård. Okej. Så det kommer inte vara blöt för evigt. Ja. Medan den här ketchup-jordgubbssaftblandningen så den torkar inte riktigt. Ja. Alltså den där tycker jag var bra. Den var bäst. Men det var kanske för att den var tjockast och störst också. Så vad vi har lärt oss här är att de här kan inte riktigt tävla för att de är till olika ändamål. Jep. Att den här kanske om du har blöder mindre och den här om du blöder mer. Och den här på natten. Och den här på natten. Och sen då du har just slutat ha mens och det kommer bara lite. Ja. Då man kommer då till den där stora hyllan i affären där man ska välja sina bindor. Man får ganska mycket svindel där. För det är så mycket märken det är så mycket. Och det är så mycket bindor och saker. Så finns det ju de där dropparna på de där förpackningarna. Så då kan du kolla efter att hur många droppar det är. Ju mer droppar desto mer mens håller bindan. Ja, men det är ju också olika i olika märken och sådär. Då måste man se om hur många droppar det där märket har som totalt. Som om de har 5 droppar eller om de har 8 droppar eller något sånt. Så till exempel 4 av 8 droppar, så det är ju hälften. Medan 2 av 4 droppar också är hälften. Mm. Mens kan ju vara ett ganska pinsamt ämne för många. Ja. Men och många försöker dölja det. Agnes, tycker du att mens har varit pinsamt idag? Nej, jag tycker faktiskt inte. Har du tyckt? Nej, faktiskt inte. Okej. Okay. Så jag tycker att vi måste börja prata mer om mensen. Och alla får ju mensen i slutändan. Alla män, livmoder åtminstone. Och det är liksom helt naturligt att om man inte får mens så funkar inte riktigt kroppen som den ska. Typ. Det var allt för oss idag. Och kom ihåg att titta på där vi pratar om mens med Tessie. Och glöm inte Haibos pubertetsserie. Så ses vi nästa tisdag. Hejdå!